kör Bronsons läget. Nu är vi mellan två bronsprojekt, det är jul och allting. Tänkte ge lite inspiration. Med dagarna tränar så körde jag en cirkel. Och då körde bland annat en kettlebellövning för magen. Och en rotationsövning med kettlebell. Och idag tänkte jag dela med mig till er. Och det är en rotationsövning från sneda oblikerna. Vi kommer hålla ett sånt här grepp. Rotera runt i kroppen, kontrollerat med bålen som styr. Härifrån, rotera runt huvudet, tillbaka. Vixreflex och spänna magen till kontakt. Det är jobbigt. Testa och njut.